här var Eva från Education for Future. Jag står här med Marianne, sjuksköterska. Och du vill gärna säga hur viktigt det är med framtidsfullmakter vad gäller äldre. Kan du berätta lite mer? Jo, nej, men jag tänker så här, det har jag tänkt väldigt mycket på. Jag har själv gjort det med mina barn. Att man hittar någon vän, kamrat, någon som man litar på och som vet precis hur man själv vill ha det när framtiden kommer. Och det behöver inte vara äldre, det kan också vara yngre, att alla borde göra en framtidsfullmakt. Bara för att man kan tala om då hur man vill ha det. Vill man åka till sjukhus? Vad vill man ha för behandling? Vad vill man ha? Så man har en person som gör det här. Och jag har gjort det hos en jurist med vittnen, för man behöver ju ha vittnen också. Jag tycker det är jätteviktigt i dagens värld, dagens sjukvård, dagens där vi lever och bor nu i sjukhuset, man har blivit så misstänksam på vad som händer. Så vi måste försöka att skaffa oss framtidsfullmakt och då så i detalj så mycket som möjligt berätta hur vi vill ha det, vad vi vill ha det, och det här måste ju sjukvården respektera då. Jag tänker att det är jättebra i alla åldrar, alltså inte bara för att man är gammal utan alla åldrar. För annars tar ju kommunen, staten, de tar över annars, och till och med att anhöriga kanske inte kan påverka eller säga någonting. Så att det är jätteviktigt. Någon som vet hur jag vill ha det, vad vill jag ha för vård, hur vill jag in på sjukhus, vill jag ha bo hemma, vad vill jag ha, ska jag sövas ner med morfin, vill jag ha bara smärtstillande. Allt sånt här ska stå med i den framtida fullmakten. Så det är jätteviktigt, och mittarna, det var det jag skulle vilja säga till alla, hela svenska folk. Tack så jättemycket Marianne för det viktiga tipset. Och tack till dig som lyssnar.